Här har jag hällt upp en tallrik med mjölk och peppar. Och sen har jag en tandpetare. Alltså man kan ta en tops eller en... Nu såg man inte den. En tandpetare. Man kan ta en tops eller en tändsticka eller någonting. Och så har jag lite diskmedel. Så ska vi göra så här. Jag doppar den i lite diskmedel här. Får du något på den? Så. Och nu filmar närmare på skålen. Bara skålen. Så. Nu ska jag stoppa ner tandpetaren så ska ni få se vad som händer. Det var då experimentet för nu. Då får vi synas nästa video. Ha det gött!